Ja, tjena, Fote mycket här. Då kör vi här. Kom igen här. Då tittar vi här. tittar här, Och så här filmar vi lite grann. Ja, det går helt fantastiskt. Det här är en vanlig dag på mitt arbete. Jag har varit idag och fotograferat och filmat lite på Coop Arena och Lulehockey Som ni ser så har jag massa assistenter som håller skärmar och allt möjligt. Kom igen, kom igen. Lite mera bilder här. Vad är det här nu? Slöja inte på här nu. Kom igen grabbar, ni måste ju hända någonting. Det är bra. Ja. Så här kan det gå till och mycket värre än det. Eh, och det blir mycket skratt och allt möjligt eh, för man är ganska tokig när man fotograferar. Men eh, här har vi en liten söt tjej som tittar in i min kamera. Och Filmar jag frekvenser med D90. Som det är filmat, som jag har kört. Och Det är brorsan som har tagit bilderna här. Han fick komma också med som på ett litet hörn där. Han skulle bara komma och hämta någon blixt av mig. Men jag hoppas ni får se lite här, lite olika. Det här kommer vara lite reklam som ska väl gå ut i något matchprogram eller vad det ska vara. Det har man ingen aning om. Ja, då kör vi, kom igen! Ja! Titta i kameran allihopa, vad är det här nu? Smilen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen! Nu, öka, öka, öka! Och så kör vi här. Och så, ja ni ser, jag tycker bara publiken runt omkring som skrattar. Det är inte bra det här. Vad är detta här för någonting? Nu är det skärpning på gång. Men eh, jag skrattar och jag är glad i alla fall. Och det är det viktigaste. Jag har jävligt skoj när jag fotograferar. Eh, ja och så liten, eh, hålla kameran lite högt här. Då. Så. Tack och hej från eh, fotomicke. Hej hej.